Uppgift nummer 5. Under 2 veckor avlästes klockan 12.00 följande temperatur i Celsius. Typvärde är det mest och det är 2. Så skriver jag här minus 2 grader Celsius. Variansbredden är det från, jag skriver B här nu då, från den högsta som är 4. Subtraherar vi med den minsta som är negativ 3, så har vi 7. C, medelvärde, så adderar vi allting där. Om jag kan kanske ta, jag tar först medianen då. Det är medianen. Så är det här 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Och så ska vara 15 dividerat med 2. Det ska vara 7,5. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5. Så mellan där, det är fortfarande negativ 1. Så medianen. Jag lyckas med negativ 1. C skriver jag senare. Därför jag måste addera ändå allting senare. Kvartilavstånd, så jag måste ha 1, 2, här då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så den där i mitten, den fjärde. Här är mitt Q1. 1, 2, 3, 4, den fjärde där också. Q2. Så har jag den nu, E. Så har jag 1. Subtraherar vi med negativ 2. Och det är 3. Grader Celsius då. Grader Celsius. Medelvärde. Nu ska vi titta nu. Så vi har, om vi adderar allting den här. Så 3. Där jag tar dem bort. 2 där. De där bort där. Och sen vi har 1 och 1 där. Och sen vi har 1 och 1 där också. Hur många är kvar nu då? Har vi negativ 6 och negativ 7. Så har vi negativ 7. Dividerat med 14. Det är negativ 0,5 grader Celsius.